Hej. Jag vill bara säga en sak. Välkommen hem till mig. Jag önskar att du kunde komma in. Oj, är det någon som gräller? Ett ögonblick. Gräll. Vad jag än gör så ska den här lilla jämt med och titta och ha kul. För hon älskar dem här på film. I alla fall, nu ska jag in till Los Angeles och ha en jättegod lunch med Nanne Grönvall. Så kolla på bloggkorten ikväll på min blogg så får ni se. Hej då!